Man kan säga att det finns tre olika metoder som kan förändra ett samhälle. Politik, där man förlitar sig på att män med makt ska lösa ett problem. Icke-våld, där man använder metoder som bojkottning och demonstration för att väcka politikers uppmärksamhet. Och slutligen våld. Vissa kallar det terrorism. Andra kallar det för revolution. Hörru, Sara skulle gå och snälla om ikväll. Så jag tänkte vi grabbar kan ju ta den. Fan, ja, Amanda har bråkat så det blir de hemma ikväll. Fan, Nadia ska på tjejkväll också så jag hänger med alltså. Vi är ju trots allt djur. Våld är ett språk vi alla förstår. Sorry. Burkar. Och du är cannabis på balkongen igen. Ja, det är ju fan bara en planta. Jag valde vad jag vill att du dricker. Fan, ska jag göra allt? För mer idag. Har du mens? Ut härifrån! Ta disken med dig! Lugn! Du behöver inte stanna uppe ikväll för jag kommer inte hem. Det är så jävla känsligt det där med disken. Varför ska vi behöva betala för att de inte fick rösta för typ 100 år sedan? Alltså vad fan visst att de får lite lägre lön och sådana grejer, men vad fan. Vi bjuder ju på drinkar och bio och sån shit. Så vad fan är lite mig om när det är ut så, eller hur? Brukar ni bjuda? Nej. Nej. Men vad fan säger ni? Ska vi skippa tjejsnacket eller? Det är ju boys night, kom hit. Bros before hoes, vad fan. Shit, vad har hänt? Ring ambulans. Fucking mottagning. Det var som en jävla hajtank där nere. Vad snackar du om? Synkade menstruationer! Säg mig. Har inte era flickvänner har betett sig lite udda den senaste tiden? Titta ut. Den information vi har fått tyder på att det är kvinnor som ligger bakom attentaten. Män uppmanas att stanna inomhus. Men måste man gå ut bör man skyla sig. Och inte följa med lättklädda kvinnor. De är många och de verkar arga! Nej, nej, nej! Ah, inte där! Okej. Bilen står bara runt hörnet. Träff mig. Ah, fuck! Vad gör du? Hej! Thank you.
fort ut! Vänta, vänta! Vad fan är Isak? Fan! Isak Lindqvist. Har du våldtagit någon annan gång? Nej. Kolla listan. Isak Andersson, Isak Norberg, Isak Lind. Nej, ingen Isak Lindqvist. Den andra listan då? Men jag känner att vi inte har tid för sånt här. Vi våldtar honom. Va? Va? Nej, han har ju inte gjort något. Men tror du de tänker så när de väljer sina offer? Men då sjunker vi tillsammans var som dem, men okej. Eller? Jag tycker bara vi slösar tid istället för att leta efter Rosvi, men vi gör som du vill. Ja, men då känner jag inte att jag vill göra när du blir sur, men liksom. Men det är lugnt. Okej. Det är inte som att ni brukar lyssna på mig ändå. Ja, men palla ta upp det nu. Stämmer jag att vi valt honom? Vi har sett att de letar efter våldtäktsmän från den listan. Ja. Då är vi liksom inget att oroa oss för. Nej, precis. Vadå? Men vad räknas som våldtäkt då? Typ om man drar in en brud i en buske eller gränd, eller? Nej, små fester och så också, antar jag. Ja, om vi säger att båda är typ lika fulla. Vill du ligga, då är det ju lugnt. Men det kan man ju inte veta helt säkert. Man kan ju inte läsa tankar, liksom. Jag undrar fan om hon kommer ihåg det, alltså. Hur känns Sofia? Det är Max. Ja, Max Josefsson. Ja, precis. Du, kommer du ihåg Zätas fest? Nej? Vart jag är? Jag är i någon tunnel i närheten av... Vad fan gör du? Det är lugnt, jag kommer inte ihåg. Spring! Ah, det är wow. Vänta. Tjejer, vi är på eran sida. Jag tycker helt klart att det är anledning att vara arga för det vi har. Ja. Därför vill jag personligen be om ursäkt för mig och... Jag glömde inte disken egentligen.
Jag vet, gubbe. Jag vet. Vad har hänt? Förlåt. Förlåt för allt. Du är så jävla bra. Jag har varit ett jävla svin. Vad snackar du om? Jag vet att jag sagt det förut. Det ska bli bättre, jag lovar. Den här gången menar jag verkligen. Jag älskar dig. Vatten. Okej. Okay. När andra är där ute kan du göra en macka till mig. Så jävla hungrig. Med skinka. Smältost. Häktade kvinnorna under nattens händelser släpptes i morse i brist på bevis. 25 män har blivit mördade under natten. En av de omkomna var kontroversiella våldtäktsförespråkaren Rougevi som befann sig i Stockholmsområdet på ett möte. Han avled i morse av inre blödningar efter att ha fått sin bok uppförd i rektum. Utöver det har 20 300 sexualbrott anmälts, bara 6 700 rubricerats som våldtäkt. Men det räknas vara ett stort mörkertal. 28 500 män har också lämnat in en anmälan om misshandel. Och det är samma antal kvinnor som år 2014 för offer för mäns våld i Sverige. Så jag varnar Sveriges män. För varje kvinna som blir våldtagen, misshandlad eller mördad så kommer vi hämnas.